Disney Junior presenterar ett valpvänner magiskt ögonblick. Bingo och Rolly älskar att leka kort, så Bob uppfinner en specialpinne så att de håller sig sysselsatta. Jag har redan jobbat på flera versioner av den här uppfinningen, för det var svårt att få den att funka. Men jag hoppas att den här kommer fungera. Leka bort med mig! Om pinnen hamnar någonstans där ni inte kan hämta den, ska den komma tillbaka dit ni är. Leka bort med mig! Där försvann den igen! Kolla nu hur den kommer tillbaka! Så här lång tid borde det inte ta. Den verkar inte fungera som den ska. Ja, det var kul så länge det varade. Ja, om jag lyckas hitta den senare så antar jag att jag får börja på en ny version av uppfinningen. Igen! Miao! Er pinne är tillbaka. Leka bort med mig! Bob sa att han skulle göra en ny version av uppfinningen. Så vi borde hjälpa honom genom att göra oss av med den här. Hej då, pinnen. Det var trevligt att hämta dig. Leka bort med mig! Leka bort med mig! Vi försöker göra oss av med dig! Leka bort med mig! Var beredd att flyga riktigt långt. Spring långt. Upphandling! Vi klarar det! Ja! Leka bort med mig! Anta att vi inte klarar det. Nej. Vad ska vi göra med dig, din pinniga pinne? Hörde du någonting? Jag tror det. Leka bort med mig! Okej. Om pinnen försöker komma tillbaka till oss, måste vi springa ifrån den. Leka bort med mig! Så, på era tassar. Färdiga. Gå! Leka bort med mig! Jag är en hund som älskar att jaga pinnar, men jag trodde aldrig jag skulle vara en hund som blir jagad av en. Leka bort med mig! Hit då, Trolly! Kom igen! Leka bort med mig! Jag vill inte se en enda pinne till så länge jag lever. Inte jag heller, men vi gjorde i alla fall det Bob ville. Ja, när han vill göra sig av med något så fixar vi det. Va? Va? Vad gör ni? Det är Bob! Hörrni, spring långt, pinnen kom äntligen tillbaks. Och det verkar som att ni har lekt med den hela dagen. Jag borde ta med den till verkstaden för att se till att den funkar ordentligt. Har ni inte tröttnat på apporten? Bobs nya pryl fungerade lite för bra. Valpar ska apportera pinnar, inte bli jagade av dem. Håll utkik efter ännu ett magiskt ögonblick och du kan se Valpvänner på Disney Junior.